välkomna till Klassjoggen. Klassjoggen som vi kör i Borlänge för tredje gången. I år har vi 11 av kommunens 18 skolor som kommer att vara med. Det är 2800 elever som går från 4:an till 9:an som samlas här i centrala Borlänge och ska springa en bana som är 4 kilometer. Vi ska igenom Kupolens köpcentrum och sen på tillbakavägen rakt igenom hela stan. Vi har massvis med folk såklart som hjälper till. Just nu en genomgång med alla funktionärer. Daniel Tunell håller i den tillsammans med Anke Kjellberg som gör det här tillsammans med mig. Och vi är många, vi måste vara många och vi måste vara många samarbetspartners också för att få ihop det här ekonomiskt såklart. Tack till alla er! Idag kommer vi dessutom, förutom att de får en goodiebag, att alla är lika för en dag, att de får träffas mellan gränser, kommungränserna, så kommer vi också få se en häftig FMX-show med Fredrik från Berggren, en av världens bästa FMX-åkare. Han hoppar, han gör backflips, han gör 360, han gör allt möjligt på sin motorcykel. Tillsammans med X-Games-guldmedaljören i skoter freestyle, nämligen Daniel Bodin. De är här och de ska showa för ungdomarna också. Tack alla ni som ställer upp för att det här blir möjligt. Det är glädje, det är skolstart och det ska vi fira. Vi ska fira att vi har en skola att gå till. Det är faktiskt miljontals med barn runt om i världen som inte har den där möjligheten. Vi ska vara glada och vi ska fira att vi kan lära oss en massa bra saker i framtiden. Välkomna till Klassjoggen 2018! Beskriva klassjoggen med ett ord. Vilket skulle ordet vara? Jobbigt. Det är kul. Ja, det är jätteroligt. Roligt. Kul. Det är bästa grejen. Bästa vännen. Bästa? Hälsa. Jobbig. Rolig. Jag vet inte. Jag tror det är bra. Det är jobbigt, men det är kul. Jobbigt. Roligt. Ja, det är kul. Kul. Det är kul. Det är bara att springa. Rolig, men ändå tröttsam. Den är bra. Jag har mycket motion. Ja, men det är en bra sak att lära känna andra. Vissa springer och vissa går och lär känna andra bra på det. Roligt, mest. Det är väldigt roligt. Det är jätteroligt. Varför då? Fast man får springa och jaga av sig lite grann. Det borde vara mer sånt på skolan, va? Ja, det tycker jag. Roligt. Ja, om man tränar så springer det är roligt. Det är bra. Det är bra om man går av.